Du är min största skatt. Peter, ta emot! Du är min man! Peter, har du sett videon jag la upp på din Facebook-logg? Nej. Och jag vet du gör så gott du kan. Du har sett den här pussen. Jag såg den, jag kommenterade. Det ser han sönt. Jag såg också den. Jag lägger bara lite. Han bara, du är min största skatt. Då får jag gå ut och kolla på den nu då. Vad heter du på Facebook? Pidepung eller? Gissa. Peter Jönsson. Typ, något i den stilen. Bamses introsång. Här är fan likt Peter. Det är Peter. Fan jag får bara det deep home. Han farmar. Mm, typ. Alltså, är du säker på att du skrev in rätt igen? Ja, det är klart. Det var varför du gjorde den här jävla receptmonitoren. Men jag har fått mail tillbaka också där det står att beställningen är tagen liksom. Det är det jag skickade till Peter om han hade öppnat. Jag får bara det buffa på er bara. Är alla på plats nu eller? Vi kan ju typ ta trash länge med. Ja. Fan vad kung han var. Ful jävel. Kan inte han hjälpa er för sig? Nej. Ja då kör vi! Inget flack. Men jag vill ju att tanken är beredd så att jag inte står av dörren. Du kan solotanka för fan, det har jag gjort innan. Ja men du är DQ liksom, det är lite skillnad. Jag har fan inte såna heels. Ja, yeah, spring. Spring ifrån oss, jag spring ifrån oss. Ja, yeah, spring ner för den backen som inte kan heala också. Gör det. Ja, du menar så. Ja, du lossar oss. Menar på det viset att man inte kan hinna. Ja, det är just det som jag menar. Jäklar! Hur gör du med dipsen, pojkar? Ashila kan jag ändra tanken. Och bägge två står nära för kullen också, ja. Kul. Kan han ta inte? Ja, jag står nära för kullen nu också, Emil. De står. Men du kanske inte ska liksom pumpa lös med dina spells när du inte ska ha aggut. Nej, men vad fan, någon måtta får det vara. Fan, han måste börja komma. Nej, för det här var puktank. Någon måtta finns inte. Ja, nej, måtta. Janne Kim. Oj då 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 Kim. Ja, sluta. Det var inte kul. Oj då Kim. Ja, men jag hade inte Focus Magic uppe. Jag hade inte Focus Magic uppe. Jag hade inget pet. Nej, men ska ni ha table eller ni ska ha stryk? Alltså, du hotar med table. Jag menar, hallå. Ja, för fan. Du vet att det är det viktigaste. Klicka era fanskap. Jag klickar, men de pillar precis, det är vi två healers. Ja, de klickar på den. Nej. Jag får ha en till, en diskpris till. Ja, aggrot här är inte det bästa. Fan vad ni sprider! Ja, men healers som står och har dem på. Ja, men jag försöker ju backa med dem, han står kvar för... Ja, just det. Det. Ja, det är bara att äga skiten. Åh, oh, helvete! Vad ni är pilar! Ja, det är sadist nu Peter som gäller där. Jag försökte liksom ta bak det, han bara tar inte tillbaka. Nej, jag har inga sådana bra sadist man kan använda. Ja, ja. Skiten. Men just nu. Fan, kan se till att alltså, avleden håller på att gå i om just nu. Som fan bryr sig om någon avleden. Ja, då får vi AOA nu igen då. Så vi får lite... Ja, nu är Carterized nu. Alltså vi kämpar här mot hålla... Kolla, han på CPS. Rör inte skapen Jonas här bara. Är det lugnt? 50 000, nej! Ah! Hey, jag fick killing blow så jag fick 4000. Det är bra. Alltså 47 KDPS hade du, det är fan. Nu vill man vara demolock. Ja, det hade inte varit fel nu. Nej, löjligt demolock bara. Ja, det är det. Vet du inte, du är en chanton. Jag är en chanting. Ja, kallar på dig. Ja, men det är alltså så pullar han. Vad kan du? Alltså, den tanken är dum i huvudet. Skyll på han! Jag tar inte han, så tar inte han någon annan. Jävla skit. Det var fan jag som pullar han, Janne. Jaha. Yes. Janne, du ska kolla upp facts nästa gång. Ja. Skyll inte på skit. Men jag antog väl att det var någon annan, en annan tank som pullar inte någon stolpskott till Mage. Du, Mage är den bästa tanken, fan. Tankar du Gruul annars?
Ja, faktiskt, jag är en mage som skrev till mig. Jag fick komma ut tankar som mage. Vad är eller hur? Jag bara, jag har ju iceblock. Jag ångrar, vad fan. Ja, nu pullar vi han också. Alltså, nice luck här. Jag fann ingen man. Ja, det måste sägas. Vad fan, helt seriöst? Vad är det du för fett? Det var bra. Han tog vägen från dig, Janne. Ja, Janne blir smäkt. Janne är ju sämst på ett threat. Det är bara att erkänna. Ja, och Peter är sämst på akten. Nej, jag var mitt i en hel, jag kunde inte. Jag avbryter. Jag pullar Scorpions. Man avbryter inte hel. Jag pullar Scorpions. Nej. Nej, jag har inte det. Skulle bara våga. Hampus, vad är dipsen? Ja, han bubblar. Chillar. Vet du vem bubblar? Hundar! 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 Ja, men det är lugnt, han dör. Hundar! Min Peter död, Kim. Ja, men min, jag hade inte Arcane, eller Arcane Brilliance. Åh nej. Jo, men visst. Vi har sådana bortförklagar. Jag har inte det. Backa han nu så ska jag döda han, alltså. Då sparkar han rätt in i skorpionen. Jag tar skorpionerna nu. Nej, de ska inte ta ut. Ah, jag tog det! Jag gjorde det. Alltså, seriöst, det är en jävla repform. Jo, det är det. Vem blir du? Ska vi kunna repforma? Helt seriöst. Kan inte repforma längre. Men nej, Hampus känner... måste ju... Hampus måste ju kunna komma nära mig i DPSen. Det är din därför bästa... Jag ger han lite AOE, det är därför. Mm. Det är din bästa bortförklaring. Hampus behöver DPS. Ja, det, jag har ju inget annat att skylla på. Janne bara låter helt les. Vi kunde vi gjorde ju ingenting, kolla. Nu tar vi hunden också. Nej. Vi behöver inte. Men kom igen, snälla. Jag är om, i stort sett. Vi behöver inte. Nej, för helvete. Nej. Vad fan? Seriöst! Jag är död! Det var inte jag! Håll på. Nej, din arken. Klart och tydligt. Fan, alltså. Jag får börja använda Icelands. Så kanske ni tror en annan. Ja, jag är kanske får använda. Nej, inte detta. Sluta pulla! Ja, nu pullar han mer! Nej. Bära på. Bära på håret. Mm. Ja, det är bara att bursta. Nu kommer han pulla. Nu kommer han pulla. Alltså, jag är helt för det också. Jag pullar den där borta nu. Nej, det dör jag. Han gör det, han kommer göra det. Ja, det känns lite. Nej, jag har ingen man att göra det så. Det är problemet. Ja, jag faktiskt. Ja, det vinner inte DPSen så jag kan inte pulla dig. Ja, precis. Detta är fan hardcore trash. Ja. Vi får köra allting ett svep så det tar inte så lång tid. Men det är ju sånt. Problemet är att healers spawn också ska räcka. Så där poppar Sadies i omgång. Ja, min HP ska räcka oss. HP, det går att fylla på för fan. Nu kör vi. Vem var det som sa till Purple att jag var... Ah, hjälp mig! Nej, men seriöst, du får dö nu, alltså. Men jag tror att han kan i iceblocket bara. Ja, men vad fan. Ja, men vi får ju köra lite speed på detta, helt seriöst. Ja, men det där är inte speed, det där är bara jobbigt. Det kan vara jobbigt. Men vad fan, sluta charge mig. Varför ska ni ha så jävla många samtidigt? Ska vi köra någon hosta alls nu när vi har pulse? Nej. Eller många pulse eller? Kommer ni inte klara att köra liksom? Nej, det ska vi inte. Kört och banka in i skallen på dem att de ska trappa. Ja. Det var fan svårt att banka in i skallen på dem vi hade förra gången. Dutchen Chant är väl överskattat? Det kan vara överskattat. Det är som att säga att man vill ha den där jävla defensive shanten på backen. Ja, ah, kom igen, vi kör Shanox i också. Nej. Du vill ha ditt jävla vapen! Ja, han är kört på vapen. Ja, Hampus och Kim, det är de viktigaste i fighten. Ja, yeah, faktiskt. Ja, yeah, men de andra bara, varför vet du vad de ska göra? Ja, yeah, men bara berätta. De andra är fan inte ens i närheten på DPS. Alltså, vi är klar med Andy, han är fan lika icke-befriad som det. Ja, han är lika icke-befriad. Han är lika icke-befriad.
Han failade rätt stenhårt. Han göra någonting eller? Yeah. Det är därför vi dog innan för att Avlin gör ingenting. Nej, han healade ju man vill Oma så han själv antagligen. Ja, men det han, just nu healade han ingenting och nu har han gott om mana. Ja, men det är ju bara slacka fan. Men du har väl gott om mana du också, Peter? Ja, men jag healar som in i hela fett. Ja, men jag healar mycket mer. Det är ju paladin, det är svårt att hela mer än mig. Kom tillbaka när du toppar mig. Det är ju hallå, hallå. Som... Det är ingen bortförklaring, han är paladin. Vet du hur många hardcasts han har? Ja, men ändå, han healar ju super mycket mer än mig per heal. Nej. Det gör han ju. Du borde kunna dra han i healing, för fan. Bara jag är healing, men inte något annat. Jo, allt annat också. Jag vet knappt vad du snackar om, Kim. Jo. Fan, jag lirar ju... Kolla Hampus hälsa. Kim, din DPS alltså. Ja, men en annan sitter ju och dricker för fan. Åh, jag drog dig DPS nu. Inte damage down, men DPS. Ja, men det ligger så. Typ 1 miljon skada under alla andra. Men jag är en spelkrita. Nu gick du förbi mig, damage down. Ja, jag satt ju och drack på fan. Ja, men hallå. Hallå, tröna. Använder du båda händerna för att DPS eller? Vad sa du? Jag var ute på Facebook, ja. Jag har två skärmar nu igen, så. Jag var ute på Facebook. Ja, jag med. Samtidigt som jag runkar. Samtidigt som jag spelar alfabet. Okej, det kan inte klå. Jag hoppas han tar upp den. Jag tar upp den. Mm. Det är någon jävla. Jävla löst. Fick vi bail nu? Poppa blod, jävla noob. Nej, men det är ju typ. Jag poppar bail nu. Shit, vad seriös, Janne. Ja, man vet aldrig. Det där lär ju jätteseriöst. Ja, de stackar ju så det är väl inbar med de två. Nej, jag behöver rep för fan, kom här. Reps? Lägg av. Nej, lägg av. Kök. Ja, men Janne, vi pullar ju där borta. Nej, inte vi. Vad är ni? Kolla, det är fan, det är fan, jävla healers slack alltså. Nja, boa. Instant healer. Du har mer att käften med dig. Ja, varför är det Peter, det är slack. Nej, jag pallar inte. Det här ska vi klara med två healers. Ja, men inte när fullt ninjapullar är sämst. Vi kanske ska döda hundarna. Ja, ni kan i alla fall döda någonting. ni kan i alla fall säga mig. Fuck you. Eller så waste om vi inte säger på dig. Nej, på dig. Waste? Ja, yeah, vi får bara flämma upp sen vi liksom... Ja, yeah. Det är ju taktik att inte säga dig. Det där du är inte i, för fan alltså. Nej, du är snutig. Du vet, de två bästa DPSarna är döda, så nu kan vi wipa. Du är nuts alltså. Ja. Säger nuts alltså, han är värd, du får se. Ja, men han är inte här, inte vad skriver du. Ja, men gör det. Ja. Ah, lol, han är inte ens här. Varför tar inte han min drone? Fuck you. Fan, jag vet inte, han ville dö. Min drone? Han kan ta sig rädd. Ja, men döda dem nu. Kom igen nu, grabbar. Det var fast... Men jag visste att de hade säger. Nej, men droiden är inte ens här. Han är... Vad fan är han? Locking. Jag tar inte den jävla, han är bara bättre än dig. Han har mina damage. Och jag... Han var sömn. Åh jävlar. Ja, res kommer om typ 10 minuter. Jävla bensur vart. Ja, nu får jag tillbaka och summona furball. Vi har en look. Ja, du säger att han är summonande. Locksten, låssten. Håll Twix på halva öppet så inte ninja pullar. Ja, jag kan hålla mina stora krits i... Dun-dun. För helvete. Ja, men du där, jag är inte. Hampus! Det är den andra hunter vi har med oss. Dun-dun. Eller vilken andra hunter? Kolla inte på mig bara. Dun-dun. Ah! Jag healar inte dig, Kim. Nej, då tar jag invisibility.
Janne var beredd där, ja. Ja, puss. Vad händer? Ja, det är Janne var beredd när man har sån jävla super i raid. Ja, Potion of Illusion, Hampus. Har inget. Pot of Illusion. Sluta men Lockstein, var är den? Nej, jag behöver Charwell, jag har inte. Åh, jag har Charwell på banken. Så ja, egentligen hittade han att han hade en sån spel. Jävla idiot. Du lär honom spela oss, va? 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 Ja. Jag sitter så. Du ska använda Pet som Warlock. Jag hoppar upp ta med Manhouse. Ta fram companion. Det är normal nu, så jag hoppar upp med Manhouse. Nej. Jo. Nej, för vi har Pugs som kanske inte yeah. Klarar DPS. Det är väl klart att kan, fan. Hampus kan klara av sol och fucking öppet. Nej, det kommer upp här då. Va? Va? Det kommer han klara av, visst hade jag gjort det som själv. Det är skitligt. Sola adsen. Ska ni inte summa honom? Sola dronen, sola de spinners i taket och spiderlings. Jag menar spiderlings skulle han sola, ja. Det är det han är på hela tiden. Och så bara vara en spiderling. Du har ju Mephisto. Spinners och en för drone. Ja, men Mephisto, han har redan visat att han är fucking efterbliven. Ja, men Furball, vi får ju sätta han på test för fan. Super. Om vi ska ha honom på trial, för fan. Ja, sätt han på slicka balle. Ja, så kan slicka ner, stick ner, stick ner. Alltså, jag har... fixa med det jävla vintage shop igen. Vad fan ska jag göra? Ja, du har failat på något sätt. Failat? Ja, Peter, du har tagit bilden. Hallå, man ska inte betala på raid-dagen, det kunde du gjort någon dag innan. Ja, men jag fick reda på det idag. Varför pullar ni? Precis. Typ ingen jag var vet inte. Just paladinen pulla fick jag ju till... Åh! 41 KDPS! 42! Kom tillbaka, säger Hampus. Ja, du kan DPSa. Du är inte kaxig ens. Titta vad jag gör. Ett ställe inte framför. DPSen går ner när jag börjar Arcane Blast. Nej, jo. Fick du be nu väl? Inom Arcane Blast lite snabbare. Peter står inte framför. Jag vill ha HPS. Ja men, jävla stor. Niklas sätter dig i fokus och bara... Jag bara hejdar innan du är inne. Alla instant cast på Peter. Men han sätter beacon på dig. Yeah. Det är ju inte första gången jag toppar DPS nu i damage down. Nej, är det sista? Nej, det är inte det heller. Sista, kom han lite så tyst. Jag gick det på Majodomo, Kim? Skjut. 16k, ligger man på 22k. Ja, men jag har en ny rotation nu. Ingen HC-head eller någonting. Nej, jag har ny rotation. Jag gör inte en enda HC-beat, så jag kan hålla dig på läpparna. Oh shit, man ska inte vara nära. Ja, jag hoppar upp med Kevin nu. Jag fixar kören. Ja, fram med skiten. Ja, men lät mig göra den. Ska du göra det då, Twixer? Ja, jag är hoppar upp. Är du säker på att vi kommer få ner allting då? För ja, att... annars är de slag. Det behövs bara en på DPS på ja, men alla de olika ställen. Vi har Furball och Mephisto här nere. Det är klart jag kan hoppa upp för fan. Warlocken är sämst. Kim, vad var detta du skickat till mig? Eller... Vadå? Sakerna. Va? Beatles. Ja, kolla på! Fan, kolla. Oh! Jag trodde de skulle pulla på oss. Jag blev sjukt röta. Kolla! Ah, kula de är! Var fan hittade du dem? Jag gjorde dem, med inscription. Va? Ja, kolla! En sten! En sten! En sten! Har du sten? Soul Portal, va? Det ska vara så well. Vad heter de i taket? Det är spinners, va? Eller är det spiderling? Nej, spinners. Spinners i taket. Spiderlings ska på marken och drone är den stora skit. Jaha, yeah, oh shit, finns med drone. Om man är tank så tror jag man vet. Ja, men han... Asuike kan inte den. Hur går det, Manhouse? Ja, lugnt. Jag kommer upp snart. Jag kommer upp snart.
Är ni inte uppe? Ja, ju okej, okay, ni var uppe. Jag var tänkt... Nej. Jag hade rätt illa om de inte hade varit uppe nu. Ja. Mm. Akta dig, Kevin. Ah! Hoppa! Ja, hoppa med! Hoppa inte! Puss bara in och upp ändå! Hoppa med! Jag ska hjälpa ner. Nej, nu ska vi inte ner. Fast det står i den, så jag bara aktar den, så bara hoppa ner lite annat. Jävla små. Jag ser att du ska hjälpa ner. Det är lugnt. Jag står inte i mina ögon, gör inte det jävla pugs. Nej, men sluta rätt som Martin nu. Nej, men det är det. Har du hjälp, Hampus? Ska jag lära dig spela, Hampus? Ja, vad är det du? Nej, jag skojar. Det var en kvar, en sån liten spelning kvar. Ja, vad fan, Robert. Han heter Robert. Jag tar den som är inne i gruppen. Ja, yeah, yeah. Vi är uppe. Det är bra. Jag hoppar upp med här då. Vi är på väg, fan, lugna kön. Det var för fett och vi inte vill ha så mycket heal. Men han har ju inte hela er, jävla scrubs. Jag hade världens sämsta burst, typ missade alla slag för alla hans. Jävla sjukt. Missade alla slag. Folk trillar ner. Det är därför han inte pärlar, han bara hoppar ner och ser. Och direkt frågar han pärlar in tanken, varför du inte vara upp? Det är det. Oj, jag kan choka bussen. Oj, vad roligt. Nej, men jag ska ju hila där, jag ska inte choka bussen. Aha. Whatever, som det är liksom världens jävla lösning. Det hjälpte, det är avgörande sen för killen. Det är det en annan, så jag är lite öppen, så jag var kvar, så jag är min sista en köp. Den är ju jävligt smart att dra med hymnar vi är där uppe. Eller hur? Jävla stolskott. Vi har ändå en till som spelar uppe. Ja, liksom... Du har då? Ja, ja, så det är ju för att man ska få ut så mycket mana som möjligt, liksom av sina CDs. Eller hur? Så att använda det när någon annan är uppe är ju väldigt clever. Ja, yeah, nu tog du min igen, igen. Du tar... Ja, jag tar den när du. Ja, men nu har jag inte tagit så. Nej, jag tror jag är det. Sätt in när du hoppar. Ja, jag hoppar nu. Ja, men... Ja, vi kommer samtidigt, men jag får slag i huvudet för det för alltid. Är alla uppe nu? Min lina är, ja, uppe. Min lina är särlig. Mm, den är det. Jag är mycket större än dig. Ja, så det är också dagens sanning. Jag är en fucking gnom, de är riktigt tunga. Mm, fet är det i alla fall. Min utrustning väger allt. Undrar vad man har för storlek som gnom, om det är typ XXS eller vad det är. Tänk, jag kommer ihåg typ när man skulle beställa sån träningskläder när man var yngre. Så var man så liten så man så det inte fanns storlek. Stackars kläder. Janne, du var så liten. så var det liksom så. Man var för liten, det var typ en och... Och köpt den. Tio, det var typ så, man var för liten så fanns inte min storlek. Tänk alla gnomer nu i vuxenbären som ska beställa utrustning, yeah. Liksom. Beställa en sköld i XXX. Du sörjer med dem eller? Det vill bli en stor sköld. Ja, just det. Man måste extra large släpa med sig. Peter. Man ska dutcha en attack. Ja. Varför hade inte jag fullt HP när jag kom? Jag är tjock om henne. Tack, ja. Va? Nej, för att jag inte åker hela. Fuck that. Slack. Ja, stack upp bakom förröret. Jag drar BL nu. Ja, gör det. Ja, gör det. Mm. Dra BL när du känner för det. Ja, jag hade alla CDs nu, så. Yes. Varför är jag inte förvånad? Det hade fan varit kund till dem du var. Alltså, det här är patetiskt. Det är lite skala hon gör just nu. Alltså, jag behöver knappt hit. Jag har 104 kammarna kvar. Jag tror det är paniken. Ja, fan just det. Hade han inte dratt en human hopen där alltså? Ja, för jag fick den. Har du mitt iPad? Ja, exakt. Ja, hade du fått den så hade du... Ja, alltså, det hade klart den. Men i och med att jag hade 100% mana nu så... Kör. vi ska inte jinxa det här. Någon tabbe så va? För det här kolla HP, tror du kan jinxa det? Ja, jag vet inte. Tanksen dör nu så. Då är det bittert. Nej, då kommer min tjock som räddar oss innan det. Ja, just det. Då kommer tjock. Då kommer tjock på oss igen. Ja, tjocken måste dö. Åh, vapen Janne! Åh! Nej! Paladinen!
Haha, han kommer vinna den. Ja, yeah, det ska inte lämna mig. Och där. Och där har han inte med. Nej. Skriv att vi kör Apex Gape här och han... Nej! Nej! Jävla så Apex nu. Janne snår den, jag undrar bara. Ja, klart jag gör. Han sitter och tänker nu. Alltså det är så jävla snart, jag hade ju vunnit den om vi hade kört Apex Gape. Ja, jävla klart det här. Nu vet du hur det känns. Hur känns det, Janne? Usch, käften. Ska döda den. Äntligen händer någonting där. Ja. Ska bara glida på en jävla rökmacka genom livet. Käften, jag ska döda någon. Du bara knullar Peter vinner alla mer saker. Du bara sätter på mattläraren i röven så får du 14 av 15 på provet liksom. Oh yeah. 14 av 15 här.